första halvlek med ett givet huvudnamn som finns på plats hos Jonas naturligtvis. Med målskytten så här långt, Joe Cisse, först, vad säger du om er första halvlek? Nej, jag tycker vi är aggressiva och alla offrar sig ännu mer, vilket vi borde ut långt, långt innan, men vi får till det nu tycker jag. Det är bara koncentrationen och fokuseringen som inte börjar slarva, för det är lätt att göra det när man leder, men vi får skärpa oss ännu mer. Men titt som tätt så springer ni ju som dårar där ute. Kommer ni verkligen orka det hela matchen? Ja, vi orkar hela matchen. Ditt mål då? Vad säger du? Ditt mål? Nej, Olsson gör det fantastiskt bra. Pressa backen där och det gäller att ligga fram och pressa. Man får mycket gratis när man gör det. Kanske inte alla gånger, men det räcker en av tio. Och det får vi nu. Och det är bara tacka Marcus för det jobbet. Såg jag rätt där eller höll du på att schabbla bort målet? Den studsade upp lite. Ja, den studsade upp lite. Nej, men jag hade under kontroll, så det var lugnt. Vad krävs nu inför andra? Nej, ännu hårdare jobb. De som inte pallar får byta ut sig själva. Om inte jag pallar får jag byta ut mig själv. Det tar stryk att hålla på så här. Så man måste gå till sig själv. Och orkar man göra jobbet så spelar man hela matchen. Och orkar man inte får man byta. Tack så mycket, Joe. Kör hårt. Detta om den första halvleken. Joe Cisse, enda målskytt hittills för Halmstad.